Γεια σου φίλε! Γεια σου φίλε, τι κάνεις? Τι κάνεις? Καλά εσύ? Där försvann hela mitt grekiska vokabulär ungefär. Hur mår du kompis? Jo, det är bra. Det är vilat lite så lite piggare nu. Mm. Vi pratade lite grann innan här. Du var inte 100 supernöjd med din författning för dagen, stämmer det? Nej, alltså jag kände väl att jag skulle kunna få till laddningen lite bättre. Det kändes bra igår, men ja, det är så. Det är små detaljer. Mm. Har du spilt över lite, tycker du? Att du har, känner du lite blötare idag än vad du skulle vilja vara, eller? Ja, jag var ju så jävla neddragen. Mm. Så att jag fyllde ju på med lite vätskuss där, men jag skulle ta det lite lugnare, jag vet inte. Du har ju fruktansvärt mycket muskler från topp till tå. Du har ju liksom inga muskulära svagheter alls egentligen. Och vilket gör att du tvingas ju verkligen leva på utspätt vatten med tilltäppt sugrör de sista veckorna för att klara din viktgräns. Ja, det är fasta. Eller? Mm. Det är det som gäller. Men hur mycket får du väga? Igår fick jag väga 82,5. Mm. Och du vägde 82,1. Wow! Okej, så att du hade 3 hektar kvar? Ja, 3-4 hektar ungefär. Så vad väger du nu då? Nu väger jag väl 86 kanske. Okay. Naken. Mm. Naken. Mm. Men du, vad tror du, hur går det då? Blir det en repeat? Jag vet inte, vi får se. Det beror väl på hur det går nu i finalen. Så. Mm. Får vi se någonting nytt i ditt kvoteringsprogram i år? Någonting nytt? Ja, kör vi? Är det gladiator? Vad kör vi? Vad är det för musik till att börja med? Jag tycker om lite så här klassiskt. Mm, lite pompöst så här. Ja, precis. Det är väl lättast att posera till, tycker jag personligen. Då. Mm. Så jag kör ju lite på lite så här klassiskt posering. Så här. Mm. Gillar jag. Mm. Bra. Så vi får se. Okej. Vi håller tummarna. Ja, stort tack så mycket. Tack. Tja.